Jag forskar om moderniseringen av den svenska småstaden från 1800-talets mitt till första världskriget ungefär. Hur de skaffar sig elektricitet, gatubelysning, vatten, avlopp, simhallar, telegrafstationer, alla såna saker som är som är tillhör moderniteter då, men som inte fanns tidigare. Så man skaffar sig de här pyttesmå städerna som alla har invånarantal under 2000. Så det är jättesmå städer verkligen. Det är städer som Strängnäs och Skellefteå och Laholm. Och så. Jag blev intresserad av hur man klarade av att göra de här moderniseringarna med de otroligt små resurser som man förfogade över i de här små städerna. Mitt förra forskningsprojekt, det var, ska man säga, lite mer glamoröst militärhistoriskt. Det innebar bland annat att jag fick åka runt i USA och titta på gamla slagfält och sitta på nationalarkivet i Washington och så. Och jag hade ganska kort tid på mig för att göra det projektet också, skriva den boken. Så att efter det kände jag att jag ville göra någonting helt annat och mindre glamoröst. Och det här var nog det minst glamorösa projektet jag kunde komma på. Jag heter Åke Sandström och jag är professor i historia vid Uppsala universitet, Campus Gotland.